Morsning! Den mest grundläggande komponenten i Wordpress som består av massa olika filer och annat. Den mest grundläggande delen i Wordpress är Wordpress-loopen. Jag tänkte vi skulle ta och titta på lite mer om just den här loopen. Vad den är för något och hur den funkar helt enkelt. Loopen i Wordpress är en snuttekod som helt enkelt används för att komma åt innehållet på en webbplats driven av Wordpress. WordPress, som, Wordpress Loopen är den som ser helt enkelt till att gå igenom allt som finns i en viss kategori eller under en viss bloggförfattare eller vad som helst liksom och visa upp allting som finns där i. Den här Wordpress-loopen är väldigt mångsidig. Det spelar ingen direkt roll vad det är du ska visa upp på sidan, så är det alltid samma loop som används för att visa upp det här. Wordpress-loopen i sig kan visa upp alla olika maträtter som kan finnas på en receptsajt, eller visa upp en enstaka informationsklump om till exempel hur just den här lövblåsen fungerar. WordPress-loopen är gjord för att vara så generell som möjligt och det gör att du kan använda samma WordPress-loop till väldigt väldigt många olika saker. Så hur är då tanken med att eh, loopen ska funka? Om vi till exempel har en, vi tar något enkelt exempel, vi har en sida med massvis med blogginlägg på. Så är då tanken med loopen att den visar upp en bloggpost, den första bloggposten. När den har gjort det så hoppar den till nästa bloggpost och visar upp den. Och så hoppar den till nästa och visar upp den. Och så håller på så ända tills solen går ner. Eller möjligen man har kommit upp till någon form av maximalt antal bloggposter som man vill visa på en sida. Du kanske har ställt in att eh, den här Wordpress-loopen bara ska visa upp tio stycken åt gången eller något liknande. Så det använder vi Wordpress-loopen till. Om vi istället klickar på ett specifikt blogginlägg för vi vill läsa bara ett blogginlägg. Det är fortfarande loopen som gör det här. I det här fallet så kommer visserligen loopen att bara loopa så att säga en iteration eftersom det bara är en sak som ska visas upp. Men det är ändå bara en loop som används till att göra båda sakerna. I det ena fallet så ska vi lista upp tio blogginlägg åt gången och i det andra fallet så är det ett enda blogginlägg som vi ska visa upp. Att Bygga Wordpress på det här sättet är verkligen smart. Vi använder en loop för att göra precis vad vi önskar. Nu kan man visserligen också säga då att i och med att Wordpress-loopen är så pass enkel och generell så kan vi använda flera stycken loopar om vi önskar. Låt oss säga att du vill visa upp till exempel de tio senaste bloggposterna på en sida. Då kan vi göra det med en loop. Sen så kan vi ha en ny loop som helt sonika visar upp kanske de fem mest populära bloggposterna. Båda två är saker som loopen gör. Så vi har en Wordpress-loop och vi berättar för Wordpress-loopen att i det ena fallet hämta de tio senaste bloggposterna och i det andra fallet att hämta ut de fem mest lästa bloggposterna. Det är två helt olika saker, men vi använder samma wordpress loop för att göra båda sakerna. Ett litet litet exempel på hur en sida skulle kunna tänkas ut. Vi har en header, vi har en foter, vi har en sidebar. Och vi har en snurrlig snurr. Den här snurrlig snurren är vår Wordpress loop. Det är i den delen av sidan som allt händer vad det gäller Wordpress loopen. Det är den komponenten på sidan som loopen är ansvarig för att hantera. Så om vi tittar på hur den här Wordpress loopen kan tänkas se ut. Vi börjar med ett enkelt exempel på en ytterst vanlig Wordpress-loop. Alla Wordpress-loopar kan se lite olika ut med tanke på att det är olika saker som Wordpress-looparna vill visa upp såklart. Men i det stora hela så återfinner vi alltid de här sakerna i alla fall. En if-sats som säger have post while have post the post. Det den där säger är att finns det några bloggposter, så länge det finns några bloggposter, visa upp posten. Finns det bloggposter, if have post, while have post, så länge det finns bloggposter att läsa i kategorin eller vad det nu kan vara för någonting. Än. colon the post, visa upp posten, processa en post. Varje post har några saker inlagt. Vi börjar från början. Jag gör en H2-tagg och i H2-taggen skriver jag ut the title. För att det här ska bli en generell loop som jag kan använda till många olika saker så vill jag helt enkelt fråga Wordpress vad är det för titel på den post som visas upp just nu? Jag säger post hela tiden. Tänk er att det här är snarare en informationsklump som ska visas upp. Det behöver inte nödvändigtvis vara just en bloggpost, även om vi ofta tar det exemplet. Det kan vara en sida som vi presenterar, sig olika maträtter på eller vad det nu kan vara för någonting. Har vi skrivit det? Är det en post? Vi i en H2 tagg skriver som sagt ut the title på posten. Därefter på nästa rad skriver vi the post thumbnail. Jajamensan alla bloggposter eller poster ska vi försöka att säga. Alla poster har eller kan ha i alla fall en thumbnail bild. det vill säga en bild kopplad till innehållet på samma sätt som att du kan eh, ha metadata såsom vilken tidpunkt någonting är skapat eller vem som skrev inlägget. Nej, vi kan ha sådana olika typer av metadata runt en post, en titel till exempel. Vi kan även ha en visningsbild för just en bloggpost och det kan vi då visa upp i loopen genom att anropa funktionen the post thumbnail som då är en thumbnailbild som hör till posten på samma sätt som titeln hör till posten eller publiceringsförfattaren hör till posten. Tredje raden säger vi the content för alla bloggposter har en titel och den har en content och med hjälp av att säga i loopen the content så kommer själva content för den här posten att skrivas ut. Vi kommer fram i loopen till slutet och det som då händer med loopar är att finns det någon annan bloggpost så läser vi in nästa bloggpost och skriver ut titeln för den bloggposten, dess thumbnail och dess content. Kommer fram till nästa bloggpost igen. Finns det en titel så skriver vi ut titeln, vi skriver ut thumbnail, vi skriver ut content och så håller vi på tills dess att det inte längre finns någonting att skriva ut och då skickar vi istället ut texten sorry no post to show. Vi kan titta på en annan loop, en liten enklare loop. I den här loopen så gör vi återigen samma sak if have post while have post the post. Vi skriver i det här fallet ut bara titeln och the content. Vad man väljer att skriva ut är naturligtvis helt personligt. Det beror sig ju naturligtvis på vad vi vill ha ut i varje post. Alla sajter ser olika ut så naturligtvis kan vi skriva ut olika saker i våra bloggposter också. Så det här exemplet där tar vi bara och skriver ut titeln och själva content som hör till bloggposten. Den här Wordpress-loopen kan ju visa upp till exempel saker som the title eller the content eller the id eller vad ska vi ta för exempel? Ja, den kan visa upp ganska många olika saker, exempelvis de här. Här är ett litet utsnitt på några av sakerna som WordPress-loopen kan skriva ut. Vi kan till exempel skriva ut vilka taggar som hör till en post genom att anropa funktionen the tags. Vi kan skriva ut tidpunkten som det skrevs det här blogginlägget genom att fråga WordPress-loopen om att eller vi ber WordPress-loopen att skriva ut the time exempelvis. Här är ett utdrag över eh, saker som loopen kan visa upp. Det finns eh, en hel del till saker som den kan visa upp och i vanligt fall så rekommenderar jag varmt att man kikar på wordpress code för och får reda på alla saker som vi kan be loopen att eh, göra åt oss. Varför inte titta på ett lite mer eh, avancerat exempel på saker som eh, loopen kan hjälpa till med? Så framför oss har vi en lite mer avancerad loop. Vi börjar dock precis som vanligt. If have post while have post the post. Precis som vanligt finns det någonting att visa upp så går vi igenom alltihopa och gör det. Så vad gör vi först då? Vi definierar ett HTML element som heter Article. I Article så ger vi Article en post-ID och idet som den här får. Återigen, vi vet inte vad vi vill ha för ID så vi frågar Wordpress om det. Wordpress använder sig av sin funktion the ID för att hämta ut ID-numret på just den här Article. Nästa steg Finns den här i en kategori eller inte? Ja, det vet vi ju inte, men vi frågar Wordpress om den här befinner sig i en kategori som heter Featured. I sådana fall så skriver vi ut en klass som är klass Featured Post. Vissa saker kan man nämna, vissa saker kan man säga, vissa bloggposter kan vi kategorisera som Featured eller något annat ord som vi har valt. I sådana fall så kan vi då kolla om den befinner sig i en kategori som i det här fallet heter Featured. I sådana fall så lägger vi på en klass Featured Post. Vi kanske vill göra något annat med just Featured Poster. De kanske ska få en röd ram runt sig. Vad vill jag? Vad vet jag? Vi kan i sådana fall i våran Style.css lägga till en liten regel som säger att Featured Post har en en border som är två pixlar solid green till exempel. Nästa sak den har vi tittat på förut. The title skriver vi ut, alltså bloggpostens titel. Vi vill skriva ut när posten gjordes och det vi vill göra med ett lite speciellt format. Vi skriver Published on och sedan så anropar vi funktionen the time som helt enkelt frågar Wordpress när skrevs den här och vi vill skriva ut den på det här sättet. Först skriver vi ut Stora M som betyder month. Sedan skriver vi ut lilla J som betyder nummer i månaden. Komma stora Y som betyder vilket year det är. Efter det så skriver vi ut en lista. Vi ger in dataparametrarna kommatecken till the category som skriver ut vilken kategori eller förlåt, the author borde det stå där till exempel tänker jag mig. By... The Author som skriver ut vem eller vilka som har skrivit det här inlägget och eh, sista raden där in category där ska det stå category, ursäkta för mig där. Eh, vilken eller vilka kategorier som den här posten är gjord inom. Efter det, the content skriver ut själva bloggpostens innehåll och sedan comment form. The ber Wordpress att rita ut ett kommentarsformulär. Och under kommentarsformuläret så lägger vi in en liten lista med två stycken eh, länkar i. En länk till nästkommande post och en länk till den föregående posten. Så på det sättet så kan vi med skapligt enkla medel bygga oss en wordpress-loop som ser ut precis på det sättet som vi vill och funkar på det sättet som vi vill helt enkelt. Vi kan väl ta och nämna det här med multipla loopar också. Ibland vill man ju ha multipla loopar. En loop som kanske visar upp en massa blogginlägg och en som upp, visar upp de mest rankade blogginläggen. För att lösa det här så använder vi helt enkelt loopen två gånger. Och loopen börjar ju från början hela tiden, och läser första gången, första posten, andra posten, tredje posten och så vidare. Men vill man spola tillbaka bandet till början igen så finns det en funktion som heter rewind post som helt sonika spolar tillbaka till ruta 1 igen. Jag kan väl kika på ett litet exempel på hur en Wordpress multiple loop kan fungera. Jag har ungefär exemplet som jag hade förut. If I have post, while I have post, the post. Jag skriver ut titel och content och gör det för alla bloggposter som finns. Efter det i den gröna rutan där så säger jag rewind post och spola tillbaka bandet till början. Den här gången vill jag skriva ut istället titeln och the excerpt. Så vad är det excerpt för någonting? Om ni tänker er att ett blogginlägg kanske består av två sidor text så har de flesta bloggposterna en så kallad excerpt som automatiskt skapas. Den här excerpten kanske består av de två första paragraferna eller de 134 första tecknen i en bloggpost. En kort summering helt enkelt av bloggposten och det är det som jag vill skriva ut i den andra varvet som wordpress-loopen går. Så första varvet skriver vi ut titel och content på allting och sen spolar vi tillbaka bandet till början och skriver ut titeln och the excerpt istället för varje bloggpost I hjärtat av alltihopa finns WP Query. VP Query är den klass som vi använder oss av för att helt sonika hantera Wordpress-loopen. Allting som vi såg i det här förra exemplet, alla funktioner, alla saker vi kan be Wordpress om att göra. Alla de funktionerna är definierade i klassen WP Query. Så WP Query är en klass som hanterar allting som har med Wordpress-loopen att göra. Jag kan fråga VPQuery Query om allt möjligt och få ett svar. Om vi tar ett lite lurigare exempel på saker jag kan fråga WP Query om så har vi det här. Om vi hoppar ner till mitten där och börjar med att säga så här att The Query är en ny fråga vi har och hur funkar då den där? Vi kikar lite längre upp. Jag börjar från början. Jag har en POP snutt och i POP snutten så definierar jag upp ett antal argument. Argumenten är Author name ska vara Krille. Order by ska vara title. Post typen ska vara workshops. Och årtalet ska vara 2021. Nu har vi definierat upp några argument som ska gälla. De här argumenterna sparar jag undan i en variabel som jag kallar för the Query. Så det som händer är nu att the Query blir en ny VP Query, alltså en ny WordPress-fråga. Den nya WordPress-frågan har vissa argument som vi kan se här ovanför själva körningen av det hela. När jag sedan använder VP eller WordPress-loopen för att be Wordpress göra det här så använder jag istället the query och på the query så kollar jag helt enkelt Have post, while have post och the post. Så utgående från mitt the query som är då ett special Wordpress uttryck med vissa argument som jag har gett så kommer jag att göra en Wordpress-loop som sorterar och plockar ut saker som jag har sagt under mina argument. Den kommer att enbart loopa igenom alla saker där authorn är Krille, där posttypen är workshops och årtalet är 2021. Den sorterar allt det här på titel och det är det som kommer att visas upp. Så på det sättet så kan jag då skriva wordpress loopa som är väldigt, väldigt specialanpassade till precis det som jag vill åstadkomma. En vanlig wordpress-loop kan ju knappast begäras att skriva ut saker som Krille har skrivit under kategorin workshops under 2021? Nej, för sådana lite mer specialfrågor så behöver vi själva skapa våra egna wp Queries och fråga Wordpress om precis det som vi vill ha ut. Så Wordpress-loopen, det är kärnan i Wordpress och nu hoppas jag att ni är med lite mer på hur Wordpress-loopen funkar